Oh. Oj, snyggt. Kommer du ut? Nej. Kan du inte rulla eller någonting? Hur rullar man? Typ dubbel mellanslag. Det är bara att ta en screenshot och skicka till honom. Nej, jag startade. Jag började spela. Det är någon i kylskåpet. Jag ska du också gå nära kylskåpet? Pontus. Jag tror man kan kruffa in dig också. Nej, det är fullt här inne nu. Ja. Jo, nu. Ja. Vänta, kan jag... kommer jag också in i kylskåpet? It's too crowded. Nej, jag ser ingenting. Jag ser ovanpå kylskåpet. Du ger henne en tips om granater, det kanske är ett tecken. Jag vet, hur kommer man nu? Man måste ju typ reloada. Ja, det är bara att ta och lämna gruppen så joinar du mig igen. Okej. Okay. Ja, gud förbannat. Åh, nu ser jag inne i kylskåpet. Ja, om man går in i pausmenyn så ser man... Jag ser Pontus. Mm. Fan, ja, nej, han är där. Hur lämnar man gruppen då? Nej, jag vet inte. Group management, han där.